Vad fan är det där? Du överdriver, vi ska bara smälta in. Okej, du ska vara tyst och hänga med bara. Jag sköter snacken. Tjo, vad händer? Ta en riktig kram istället. Vet ni vad jag har hört? Man måste hålla i kramen i 20 sekunder innan endorfinerna kickar in på riktigt. Heidi. Manligheten står inför en stor förändring. Många män känner sig oroliga och hävdar att manligheten är i kris. I förvirringen kring hur vi inte får bete oss har många män börjat slå ifrån sig. Inte alla män. Vi behöver någon som kan ena männen. Och det finns bara en man som kan göra jobbet. Alla mäns man. Alla mäns man är en kameleont. Han tar sig in i alla miljöer. Han vet hur man rör sig. Hur man för sig. Hur man snackar och klär sig. Han talar alla mäns språk. Där såg vi precis några klipp från den omtalade serien Alla mäns man. Med oss i studion idag så har vi skådespelaren Robin Tapia. Och sen så har vi Svante Tidholm från Män för jämställdhet med oss. Välkomna hit. Seriens skapare har ju sagt det, att en av tankarna bakom här är att man just vill belysa de här osynliga maktstrukturerna. Håller du med om det? Jo, men jag tror att seriens skapare menar att vi har olika förutsättningar utifrån bakgrund, etnicitet, kön, klass och så vidare. Sen så är det så att vi män som grupp har problem i vårt förhållningssätt till kvinnor. Mm. Vad säger du, Svante? Ja, jag håller helt med Robin här. Alltså, tv-serien visar ju jättebra hur makt är någonting föränderligt. Och den klassiska feministiska analysen av patriarkatet var ju väldigt svart och vit. Och med hjälp av intersektionalitet så kunde feminismen också visa att kvinnors verklighet är komplex och mångfacetterad. Den här tv-serien visar ju att vi har behövt en liknande analys som fördjupar och breddar bilden av vad en man är idag. Intersektionalitet alltså. Vi ska kika på ett till klipp från serien. Har du tänkt att det är en fallosymbol? Vadå? En kuk eller? Läget då, Lasse? Rullar bilen på bra eller? Bara fint. Bilen rullar på som den ska, tackar som frågar. Ja. Nu tar vi den, nu tar vi den, nu tar vi den, nu tar vi den. Skål! Men du har ju inget. Lasse, jag dricker ju inte alkohol. Ja, alltså, vi ser ju här jättetydligt vad som händer när Lasses självklara maktposition hotas. Alltså när maktordningen i rummet ifrågasätts. Så, tyvärr är det så att det är väldigt många män idag som saknar bra sätt att hantera sådana här situationer på. Annat än att hota om våld. Jag ska säga det också att vi har fått in lite kommentarer från tittarna. Jag ska läsa upp några av dem. Vi har fått in en här från Anders uppe i Kiruna som jobbar som gruvarbetare. Han skriver så här. Testa hur länge du kan smälta in hos oss. Han menar alltså att han vill se ett avsnitt av Alla mäns man uppe i gruvan. Det kommer, Anders. Det kommer. En annan reaktion här. Sluta jiddra med oss snubbar. Han drar alla män över en kam. Och lite fler då. Det är invandrarna som är problemet. Inte alla män, skriver en annan person följt av 5 utropstecken. Vill du säga något om det? Inte? Tack så mycket för att ni kom hit idag. Vi fortsätter nästa vecka på temat manlighet med att bjuda in mansgruppen Dyrka Kuken. Som då kommer hit för att prata om deras YouTube-kanal och nya föreläsningsturné. Missa inte det. Vi ses då!
programmet är gjort för män för att de ska tycka synd om sig själva och bara uhu, det är så himla svårt att vara man nu för tiden. Buhu, ja buhu. Så nu ska vi sluta vara man? Är det det vi ska lära våra oskyldiga söner? Jag säger bara, lägg ner public service. Såja, såja. Släpp ut det bara. Allt okej. Okay. Fall. Det är du va? Ja, det är jag. Fan, det där gjorde du jävligt bra. Tack.